Bingolotto presenteras av Volvo personbilar, fritidsresor, Järnia, hushåll, trädgård och verktyg, och Bokamp, bostadsrätter med campingläge. Välkomna till Gamlestaden i Göteborg. Här inne kokar studion, för på plats har vi vinster, gäster, musik och underbara Lotta Engberg. Till ett bingolotto där vi ikväll skulle ha gästats av vår finansminister Anders Borg. Nu är det ju finanskris runt om i Europa, framförallt i Grekland. Och Anders Borg, han blev då kallad till Bryssel för att träffa de andra finansministerna. Här ser vi honom när han kliver på planet i eftermiddags. Så att Anders Borg, han kommer inte ikväll, men han lovade att komma så fort han bara kunde när han kommer tillbaka hit till oss i bingolotto. Men finanskris kan jag säga, det har vi inte här. Nej, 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 absolut inte. Vi vickar däremot framåt sådär, tänker framåt, tänker på semester, drömmer oss bort och ser till att dröm blir verklighet. För vi har tre bingon och vi har dubbla vinsträng som vi har proppat fulla med häftiga semesterresor. Och vet ni vad? Alltså, ni kan faktiskt kväll vinna en helt egen sommarstuga vid havet. Mumma. Och vi har dessutom musik på plats. Vad sägs om heliga toner tillsammans med det underbara dansbandet Skots? Ja, de är så bra de här grabbarna. Det riktigt rycker i benet redan. Ja, vad väntar vi på? Det är inte mycket, vet ni vad. Nu kör vi igång! Ja, då kanske ni där hemma tänker, ja men huvudgäst, vem ska vara huvudgäst? Och så blir ni lite nyfikna sådär. Jag tänkte jag ska komma med lite ledtrådar sådär. Den här huvudgästen kan jag säga, han har spelat tennis tillsammans med Björn Borg. Han har rest jorden runt, spelat sina hits, han har sålt hundratusentals med skivor. Kommer ni på? Jag kan säga i alla fall att han kommer konstant 10 minuter för sent. Han var killen med världens vanligaste namn, som kom från ingenstans och blev tokkänd i hela Sverige med låten Catch the Moon. Listetter, turnéer, fler skivor och grammisar blev den självklara följden. Nu har han gjort musik om vår gemensamma svenska historia och han har spelat på såväl fästning som fartyg och festival. Mina damer och herrar, musikernas motsvarighet till Herman Lindqvist, Stefan Andersson! Some put the trust in the east, some put the trust in the west, some put the faith in the stars, some put the trust in the guitar. Tack. Vi skulle komma för sent. Ja. Välkommen, sitt ner. Ja, eller hemskt ledsen där. Va? Ja, jag är ledsen. Jag försökte komma i tid, men ni sprack här också. Faktum, om vi ska prata sanning, idag när du skulle komma och repetera, ja då kom du faktiskt för sent. Ja. Men då var det inte 10 minuter. Hur länge var det då? Nej, det var, jag ska säga hur mycket det var. Ja. Det var 53 minuter. Nej, inte möjligt. Är det sån där så att du... Ja, jag erkänner. Jag har ingen klocka. Nej, det har inte jag heller. Nej, och du lyckas komma i tiden då. Hur gör du? Ja, du ska få en speciallektion av mig sen. Ja, härligt. Nej, men jag försöker bli bättre på detta. För jag fick en utskällning faktiskt för ett halvår sedan av en god vän som sa att det är brist på respekt att inte komma i tid. Va? Men jag är tidsoptimist. Jag tror alltid jag ska hinna med lite till. Finns något positivt i det? Du, jag är i alla fall väldigt, väldigt glad att du är här och kunde komma så snabbt. Jag tänkte vi ska göra en liten snabbkoll på dig så här i början. Mm. Och då tänkte jag att jag berättar, du fyller i där det fattas. All right. Okej. Okay. Hejsan, jag heter Stefan Morgan Andersson. Och jag är 43 år. Ja. Just det. nästa år. I augusti fyller jag 43. Ja, just det. Jag heter 43. Ja, nej, just det. Och det tycker jag är öken. Du gör det?
Nej, det var första jag kom på att tänka på. Jag har inte alls ont av att bli äldre faktiskt, utan jag tycker det, ja, men det kan stanna där sen då. Ja, okej. Okay. Mm. Jag är gift med Johanna. Mm, och hon är helt bästa tjej. Världens bästa tjej. Vi träffades 1996 i tvättstugan. Ja, det gjorde ni, va? Ja, ja. Berätta, hur gick det till? Jag har alltid blivit varnad för tjejer med hundar. Ja. För det är sånt där, ett lim som de skaffar för att de vill attrahera mig. Att det ska komma killar. Ja, du förstår. Ja. Men det låg en stor svart hund där alltid och luktade illa i uppgången där. Och jag gick förbi den här, men den var ändå rätt gosig. Ja. Ägarinnan var den här tjejen. Och, så vi började snacka om hunden där lite gärna. Och så tittade jag med på hunden, eller på henne på hunden, om man ska uttrycka det så. Så att det är hundens fel alltihop. Du har alltså småhånglat i tvättstugan. Ja, det har väl alla gjort. Inte jag. Inte du. Nej. Då har jag också en lektion att göra det där. Helst av allt spelar jag på min... Gitarr. Men när jag var liten så spelade jag... Fiol. Det tyckte jag var... Öken. Ja. Igen, ja. Första skivan jag fick av min morfar, det var... Det var Rosen med Arne Kvick. Ja. Snabbt tömde jag sparkvisen och köpte... Abbas Arrival. Ja. Gillar du inte Rosen? Inte då. Ja. Nu förstår jag vilken genial låt det där är. Men då tyckte jag morfar var helt dum i huvudet, om man får uttrycka det så. Som köpte en sån taskig, tunt platta till mig. Så jag gick och köpte Abbas. Tycker jag det är bra. Om jag hade jobbat som finansminister så skulle jag... Startat ett konto under namnet Stefan Morgan Andersson. Okej. Och ikväll ska jag spela bingo. Om jag blir miljonär, då kommer jag att... Då kommer jag att köpa en motorcykel. En motorcykel? Drömmer du om det? Ja, men jag tror aldrig jag kommer göra det, för jag är lite skraj om mig sådär också. Ska se, vi kanske fixar din miljon idag. Det vet man inte. Men nu ska jag vilja att alla ni där hemma, om ni tar och kikar på hela lotter och rätt slutsiffra, för vi ska ha inringning och det är ju semestertema. Och det gäller att ha rätt slutsiffra, för vi har alltså tre semesterresor. Vi börjar med sexan. Vi har också femman. Och sjuan. 567 eller 657 alltså. 099-441-41 är telefonnumret. Det gäller alltså Öland, Bohuslän eller Mallorca. Titta här ska ni få se. Allvarligt talat, är inte Öland någonting av det skönaste Sverige kan erbjuda? Med sitt vackra kulturlandskap, sina kroppkakor och sitt läge i havet. Och hör vår inbjudan till det salta Bohuslän. Måsarna, skaldjuren och färska gubbarna. Och hur skiner inte solen på svenskarnas näsor på det älskade Mallorca? Stränderna, havet azurblått och lättjan som sällskap. Du väljer själv vad du vill tillbringa semestern. Ring 099 441 41 om du har rätt slutsiffra. Tre vinnare tar med sig varsin vän. Välkomna! Alltså slutsiffra 6, 5 eller 7. Och ni fattar alltså, ni får välja om ni vill åka till Öland, om ni vill åka till Bohuslän eller om ni vill åka till Mallorca. Jättefräckt. Jag undrar om inte vi har ölänningar här på plats i studion till och med, eller hur? Ja, jag tänkte väl. Passa på att ringa på detta under pausen. Och så vill jag bara påminna att ni ska givetvis skaffa er en lott. För ikväll har ni ju möjlighet att vinna en alldeles egen sommarstuga vid havet. Lotterna, det hittar ni på bingolotto.se. Stefan och jag, vi sitter kvar här. Så tar vi paus och ses om ett litet tag. Sommarstuga, hej, hej, sommarstuga. Bingolotto, Stefan Andersson, kvällens huvudgäst, och jag sitter och drömmer om semester. Vart då? Ja, vart vill du? Jag vill åka varmt, för det har varit så fruktansvärt kallt. Det har varit mycket snö och sånt. Ja. Ja. Ja, du kan fundera på det. Sicilien. Sicilien ska vi åka till. Ja, för nu har vi nämligen blivit dags för ettans bingo, och där har vi flera resor. Titta här ska ni få se. Hör upp alla semestersugna. Ettans bingo står för flärden. Snart är ni alla utflugna ut i den vida världen. Prylar för lata dagar eller för äventyr kanske dig behagar. Låt se vart Lotta kosan styr. Ja, men jag blev lite inspirerad av dig, Stefan. Av att välja vinst och resa och semester. Ja, Marstrand.
Där är fint. Där är fint, eller hur? Ja, fantastiskt. Berätta, vad kan man göra på Märsta? Ja, det är ju ett ställe som man kan ta en god öl om man vill i sommarvärmen. Ja. Man kan åka båt som vi ser på bilden här. Man kan ta del av historia. Ja. Vi har en fantastisk fästning, Karlstens fästning. En vecka vinner ni alltså om ni vinner på Lotta Väljes semester. Den här resan är alltså värd 15 000 kronor. Se till att göra detta, för nu kör vi igång. Här kommer ettans bingo. Lycka till. Dags att fatta duttpennan där. Och första siffran är Gustav 48. 4-8. Ivar 19. 1-9. Kreta kan du ju vinna, då får du ju sol och värme. Vad kan man vinna, så Kreta kan du vinna. Ja, den sol och värme. Den tar vi. Olof 61. 6-1. Var det länge sedan du spelade bingo? Svar ja. Ja, det var det. Ja. Ivar 29. 2-9. Till 15, 1-5. Vad säger du om musiken? Du, jag känner igen den här George Harrison, My Sweet Lord. My Sweet Lord. Olof 66, 6-6. En av dina favoriter. Det här, ja. Ja, det är en höjda låt. Bertil 1, enkel 1. Man får ju lust att sjunga med, vet du. Eller hur? Jag vet, man får inte det nu, för nu ska du rabbla nummer och grejer. Ja, men du kan nynna lite om du vill. Ivar 22. 2-2. Här ser vi spelhålan som den ser ut efter ettans bingo. Där hittar vi då färgfemma. Vi har också våran bandit på plats. Och våran inkagud. Här kommer Gustav 57. 5-7. Här har du lite badbilder, du. Niklas 37, 3-7. Det är alltså bilder från Kreta. En resa som ni kan vinna, som är värd 15 000 kronor. Ivar 25, 2-5. Gustav 55, 5-5. Det är en massa prickar, men inte rätt ordning på det. Olof 72, 7-2. Men du har ju tre där redan. Ja, det har jag. Ja. Här ser vi bilder från Marsta. Karlstens fästning. 1658, så gammal. Bertil 3, enkel 3. Och goda räker. Alltid. Ja. Olof 63, 6-3. Här kommer Bertil 11, 1-1. Får se på. Det är fyra nu. Ja, fyra det, va? Gustav 47, 4-7. Och så ser vi Ölandsbro. Niklas 33 kommer här. 3-3. Det är alltså bilder från Öland. Har du varit på Öland och spelat? Jajamän. Ja. Gustav 53. 5-3. Nu vinkar ölänningarna. Niklas 39, 3-9. Din låter bättre än min. Ja, det är den. Ivar 27, 2-7. Och här har vi Olof 64, 6-4.
Gustav 46. 4-6. Det blev ett bingo på flera håll här i studion. Och där var det slut, hörni. Bingo var det, och vi säger grattis till er som fick detta. 099-235-35 är telefonnumret, och ni vet att spelhålan väntar på er med både 5-5-banditen och Inka-guldet. Tack så jättemycket, husbandet! Oh, ni är fantastiska! Mycket fin grej, tack. My sweet lord! Jag tänkte vi skulle prata just musik, för det är ju det, är det du brinner fullständigt för. Ja, jag tycker om musik. Ja. Det gör jag. Hur började det egentligen? Ja, vi gick in på det tidigare. Du nämnde... Fiolen. Fiolen, ja. Och det är märkligt hur det var. För att jag var 7 år och hade väl sett fiol på tv någonting och ville spela fiol. Ja. Och tjata på mina föräldrar att jag skulle... Där står du och spelar. Visst. Där är beviset. Jo då, jag tjata på mina föräldrar att jag skulle få spela fiol. Men jag fick inte. De tyckte jag var för liten. Eller också tyckte de att det lät för jävligt. Men när jag var 8 år så fick jag köpa den här fiolen för egna pengar. Ja. Och... det är ett fruktansvärt instrument, och det förstod jag redan efter en vecka. Det är svårt. Jättesvårt. Ja, och så låter det inte bra i början. Så min pappa var smart där. Han sa att om du lär dig en låt så får du 25 spänn tills du har betalt de här pengarna, 375 spänn tror jag. För fiolen. Ja. Så när jag, när jag hade betat av de här låtarna och fått igen mina pengar, då kunde jag ju spela fiol på något sätt. Ja. Så att, det var väl så det började. Och sen... Alltså, jag vet ju att du någonstans i skolåldern där och möter kompisar som spelar, ska spela band. Mm. Och som vill ha med dig. Mm. Ja, kan du spela gitarr, frågar de? Ja, precis. Och det kunde du inte? Nej, men jag sa att jag kunde det. Ja. För jag förstod intuitivt att det var mycket, mycket fräckare. Mm. Att, där har vi vårt första band. Ja, visst. Där har vi mig längst till höger. Men stämmer det att du lärde, på en här lärde du den låt? Nej, det stämmer inte alls. Utan jag skulle lära in All You Need Is Love med Beatles. Den lärde du på en här? Ja, jag lärde mig att den var komplicerad, för komplicerad för mig att lära mig. För att jag kom på repetitionen på måndagen så förstod de att jag kunde inte. Mm. Jag fick vara med i den repetitionen och sen så fick jag gå hem. Mm. Och jag trodde att jag var med i bandet, men det gick ett par dagar och så hörde jag i aulan hur de repeterade utan mig, de här grisarna. Men då gick jag dit och bad om ursäkt att jag hade missat informationen. Om repetition. Ja, att jag var lite sen kanske och så då. Nej, men så de blev inte av med mig efter det. Och då hade jag ju tid att lära mig att spela. För sen blev det ju en fantastisk karriär för dig som startade 1992 med dunderhitten Catch the Moon. Mm. Hur fick du egentligen skivkontrakt? Ja, det är för mig är det solskens historia. Mm. Jag tog reda på de 10 största bolagen i Sverige. Jag hade skrivit låtar då för den här. Och det fanns ett bolag som jag ville ha. Det var Record Station. Så jag besökte alla de här... Marie Ledin, ska vi säga. Ja, Marie Ledin, Thomas Ledins fru. Där. Ja, precis. Och alla bolagen sa, vi skriver kontrakt med dig, men då måste du sjunga på svenska. För den här tidpunkten så fanns det ingen engelsk musik. Det var Pontus, amerikanerna... Det var mycket svenskt. Bara sånt, va? Så jag sa att nej, jag vill göra det på engelska. Och när jag träffade Marie då så såg hon någonting i detta. Så hon gick igång på det. Och vi släppte någon singel, vet jag. Nyårsafton 91-92, en låt som heter Fire. Som började gå och snacket kom igång. Och sen så gjorde jag... Hur mycket sålde plattan? Det var jättemycket. Jag tror att den har sålt drygt 200 000 i Sverige, den plattan. Vilket... Och du fick åka utomlands, Japan? Ja, jag var överallt. Överallt? Ja, det var ett tag där. Och flera år, eller hur? Ja, det var nog ett par år i alla fall där det var hektiskt. Men det var ett sånt tempo som jag mäktade inte med. Jag tyckte inte det var kul helt enkelt. Så hamnar du hemma. Och sen så tar du din son Zacharias en dag och åker ut till Marstrand. Mm. Och vad gör ni där? Ja, det låter illa att säga att vi ska dricka öl. Nu har min son med mig, men det är ju det som är tanken. Men min son, han får syn på den här fästningen, Karlstens fästning, där jag har varit många gånger förut. Mm. Men han vill gå upp dit och då gör vi det och får en guidad tur där uppe. Och någonting händer där. Alltså jag kan historiken ganska bra innan, men den här guiden var skicklig. Han fick mig att förstå att det hade hänt på riktigt. Så det, under en minuts tid så hade jag bestämt mig för att jag skulle platta. Jag visste hur låtarna skulle bli. Alltså, det skulle handla om
Fångarna? Det skulle handla om Karlstens historik, och då har vi den stora delen är ju fångverksamheten där det var så Sveriges tyngsta straff att få marstansarbete. Och det var ett fruktansvärt ställe att sitta på som fånge. Och mest känd av alla var givetvis Lasse-Maja. Precis. Det finns ju många fina historier från det här, och du har skrivit flera låtar. Men jag undrar om inte vi har någon på plats här i studion som egentligen kan det här bäst av alla. Och det är nämligen kommandanten ifrån Varbergs... Från Karlsten. Här kommer han! Ive! Hallå, Ive. Välkommen! Tack. Välkommen, tack. Sitt ner. Tack. Ja, Lasse-Maja, kan du prata om hur länge som helst? Ja, det är klart. Han känner jag ganska väl till. Ja. Jag har ju forskat en del runt hans liv. Berätta snabbt. Han var ju tjuv. Ja, han var en svensk Robin Hood. Ja. Stal från rika och gav bort till fattiga. Ja. Han var oerhört skicklig på stjäla, men alltid klädd som kvinna. Det var därför de kallade honom Lasse-Maja. Ja. Lasse-Maja var också oerhört skicklig på att spela kvinna. Han var till och med förlovad, inte mindre än 3 gånger med olika unga herrar. Nej. Ja. Så när det närmade sig bröllop då, så stal han allt vad de ägde och hade, och guld och silver och pengar, och så försvann han. Så stack han. Men han sattes in 1813 på Karlsten och satt där i 26 år. Men han blev då uttagen som officerskock. Och det var hans smala lycka, för efter 26 år så kom kung Karl den 14 Johan på besök, och Lasse med lagade en måltid till kungen som var så speciell så att kungen benådade honom efter den här måltiden. Det var Lasse med hans liv i korthet. Var det den här mannen som gjorde att du blev så fascinerad av historien? Ja, jag ska säga som det var. Så när jag blev så förälskad i den här historiken, så visste jag att Eive, han är ett uppslagsverk. Så jag sökte honom. Då kände inte vi varandra, jag och Eive. Och han hörde aldrig av sig till mig. Han har ingen koll på någonting förutom Karlsten i stort sett, min vän, om man ska vara ärlig. Så att vem jag var, det hade du ingen aning om. Nej, jag kunde inget om musik. Nej, kan jag en del låtar om fånga. Nej, men så jag sökte honom, han svarade aldrig. Så att jag fick ju skriva de här låtarna själv och ta reda på all information och läsa böcker och så vidare. Och när det var klart så knackade jag på Stejos fästningen. Och så sätter du oss där och tar en kopp kaffe och så spelar jag låtarna. Och om sanningen ska vara fram, så var du lite rörd då, Eivind. Ja, det måste jag säga. Det har ju varit flera gånger när jag har lyssnat på de här låtarna. Speciellt när du gör 90 Kleist upp hos oss. Alltså jag vet ju att du har gitarren med dig, Stefan. Den ligger här bakom. Kan du inte ta fram? Jag så jättegärna vill. Jag har ju önskat en låt med dig bara för att jag tyckte den var så fantastisk. Ja. Kan du inte berätta vad det är för sång? Då är det den bohuslänska Eskaden, som den kallas. Det här är en sann historia, en fantastisk historia om Gustav den tredje, våran kung, som skulle gå i krig mot ryssarna, mot Katarina den store. Och han hade gott om skepp, men rätt taskigt om kanoner, så han ringde en annan kommandant innan det, Eive, och bad att få kanonerna från Karlstens fästning. Och det sättet som man löste detta på då, det var att lasta de här kanonerna på roddbåtar, och sen fick de alltså ro runt Sverige och Skåne upp till Finska viken och slåss en stund. Och de som överlevde, de fick ro hem igen där. I sådana fall. Ja. Och det, om de hade klarat sig. Att de lyckades så bra, det var ju att det var ju bohuslänningar, de kunde ro. För det gällde att ro exakt när man skulle ställa alla in kanonerna. Och allting. Ja. Får vi lyssna på den här melodin? Absolut. Vi ska få göra det tillsammans med din kompis Magnus här, barndomskamrat, som vi också såg på bilden när ni spelade Beatles tillsammans. Så är det. Han ska spela löjtnant Törning i den här. Jag ska bara vara en enkel roslav, så vet vi det. Varsågod. Vi fick order från kungen att lasta en kanon på en roddbåt och ro ut till havs. Så den bohuslänska eskaden gick ut som bekant utan segel och mast. Det var 1790, den 5 april, när vi lämnade Marstrand bakom för att utföra orden att ro en kanon i en båt som var öppen och trång. Kom igen! Kom igen, kom igen, låt årorna gå. Kom igen,
Kom igen, låt årorna gå. Men det fanns nu en fråga som krävde sitt svar, och det var nu vart vi skulle gå. Du ska till Finska viken för att göra din plikt. Denna resa, den kommer bli lång. Men löjtnant, ni skämtar, nu skojar ni väl? Det är minst 150 mil. Nej, tyvärr ska du slåss mot ryssarna i den roddbåt du sitter i. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Jag fick smaka på käppen för bristande fart när vi rodde oss bort söderut. Varken regn eller vind fick vår gång. Det var bara att äda ut. Vi passerade Halmstad och sen Ängelholm. Vi slog läger på en strand i Skanör. Vi gick runt Trelleborg upp mot Simrishamn. Sedan upp ett hav och en bön. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Det var 1790, den 5 april, när vi lämnade Marstrand bakom. Och när vi väl kom fram, ja då slogs vi och vann. Sen rodde vi hem igen. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Kom igen, kom igen, kom igen, låt årorna gå. Magnus Granberg och Stefan, tack så jättemycket. Jag lämnar er ett tag. Ni sitter kvar, va? Ja, ni lämnar inte. Jag ska springa iväg till våran spelhåla för att se om det är inte någon som har ringt till mig nu. Hallå, hallå! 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 De har tappat en telefonör, säger de i mitt öra här nu. Vi ska se om vi hittar den igen någonstans i Sverige. Vi har ju nämligen spelhålan laddad med alla tre spelen. Nu ska vi se, nu hör jag någon här. Hallå! Hallå! Hej, vad heter du? Jag heter Ingmarie. Hej, sen Ingmarie sa du, va? Ja. Ringer ifrån? Uppsala. Uppsala, ja. Du, hur är det med dig, Ingmarie? Längtar du efter sol och sommar och semester? Ja, jag ska åka till sommaren på tisdag. Ska du åka till sommaren på tisdag? Ja, jag ska åka till Gran Canaria då. Ja, ah, vad skönt. Ja. Va? Vem ska du åka med? Jag ska åka med hela min familj. Vad härligt. Med sambo, barn och barnbarn. En vecka eller två veckor? En vecka. Ja. Det kan behövas nu. Man behöver lite värme framförallt. Ja, ja. Men du, nu ska vi se om vi inte kan greja lite värme i din kropp i alla fall när du ska få spela i spelhålan. Vilken kupa vill du ha? Vill du ha grön, gul eller röd? Jag tar röd. Du tar röda? Ja. Då lyfter vi på den till dig, Ingmarie. Och där hittar vi Inka-guldet. Det är jättebra, Ingmarie. Kontanter kommer du få nu. Ja. Någonstans mellan 10 000 och 100 000 kronor kan man göra väldigt mycket roligt på Gran Canaria. Ja. Du ska få välja en siffra. 1, 2, 3 eller 4? 4. Nummer 4. Mm. Då håller vi tummen. Den satt åt hårt, du. Nu är det! Nu ska vi se vad 4 kan ge. Ja, det blev 10 000, Ingmarie. 10 000 kronor som du kan få ha roligt för. Ja, jättebra. Tack snälla för att du ringde. Tack ska du ha. Ha det jättebra, hej då. Hej då. Ingmarie, och vår första telefonör. Och nu ska vi se om vi har hittat den andra telefonören. Hallå.
Hallå ja. Vad heter du? Åsa Eriksson. Ringer ifrån? Luleå. Luleå ja. Du, ligger det någon snö kvar? Snöhögar. Snöhögar? Ja. Ja. Har det börjat liksom knoppa sig där uppe? Man liksom ser lite... Hallå, vänta ett tag nu. Alltså det... är det så till och med alltså? Ja, inte... Boden går nära fortare än Luleå. Boden går fortare än Luleå? Ja, ja, det är... Du, nu ska vi se Åsa. Nu ska vi ja. Välja kupa här. Vill du ha grön eller vill du ha gul? Jag tar gul. Du tar gul i mitten? Jajamän. Ska vi se om det blir färgfemman eller om det blir banditen? Det blir färgfemman Åsa! Härligt! Ja, det är härligt. Ja. Det är nästan så det spricker i trädgården där. Ja, spricker ut blommor i alla fall. Vi kör igång du. Då kör vi på nummer 13. Nummer 13. Alldeles i mitten. Och den här är ju riskfri Åsa. Ja. Och du får mat för 25 000 kronor. Och så får du fortsätta. Ja, då tar vi nummer 19. Nummer 19. Och ska den inte vara grön du? Nej. Åsa. Här blir det hus och hem för 5 000. Går upp i grejer för 30 000 kronor. Du får fortsätta. Ja. Vad vill du ha nu? Nummer 9. Nummer 9. Du är en hejare på färgfemman kan jag säga. Ingen nybörjare för här kommer det resor för 25 000. Ja, två färger. Vi har röd kvar och lila kvar. Ja, det var inte helt fel. Nej. 17. Nummer 17. Ja. Nej, det blev du tjockt. Det var mat också. Det var 10 000 kronor. Ja, vad sa du? Ingenting. Nej, jag tänkte. Det där kan du lyssna på själv sen ja, efteråt. Ja. Du, reser 25 000, mat 25 000 och hus och 5 000 kronor. Tack så mycket. Tack för att du ringde. Hej då. Ja, hej då. Ja, så kan det gå. Vi lyfter på sista kupan. Och där hittar vi banditen. Den skickar vi vidare till frispelet som kommer i slutet av programmet. Ni som inte har fått bingo kan alltså få ringa då. Jag vill påminna om vår inringning som vi har. Vi har ju tre semesterresor där ni ska få välja själv vart ni vill åka. Antingen Bohuslän eller Öland eller Mallorca. Och det gäller att ha rätt slutsiffra 6, 5 eller 7. Och telefonnumret är 099 441 41. Ja, det kan ni passa på att göra i pausen för vi tar en kort paus nu. Men när vi kommer tillbaka då blir det både tvåans bingo och så ska ni få njuta av Skotts. Vi ses. Till Bingo Lotto, kvällens huvudgäst är Stefan Andersson. Alltså det har varit världsturné, det har varit melodifestivaler, det har varit... Du har jobbat på radio. Ja. Det stämmer, sommarprata. Ja, det har jag gjort det. Sen har jag jobbat lite gärna på radio också. Men sommarpratarna var fantastiskt roliga att göra. Ja. Det har... Alltså, jag tänkte få två timmar och spela de låtar du vill och säga precis... Du höll inte riktigt till sanningen alltid, eller hur? På sätt och vis. Alltså jag har gjort det så många år nu. Så efter 3-4 år när man hade pratat om sig själv och det man tycker om och det man drömmer om. Så jag fick frågan igen. Så tänkte jag, vad ska jag säga nu? Jag får väl ljuga, tänkte jag då. Så tänkte jag att jag ska prova det. Att ljuga fast på precis på gränsen så att folk kommer gå på det. Ja. Har det funkat? Ja. Vad är värsta lögnen du har gjort? Jag har gjort många, men en var väl att jag blev nedbjuden av en kung i Panay, alltså ett lydrike till Gishosnai. Där drottningen eller prinsessan skulle fylla 30 år. Hon hade letat upp mig på internet och var jäkligt betuttade i mig kan jag säga. Ja.
Och jag kommer ner och träffar henne. Hon bor i, alltså, en krater i en slags vulkan där nere i en liten by. Där kvinnorna har filat ner sina tänder till huggtänder. Och hon... ja, hon kidnappar mig där helt enkelt. Jag kommer inte därifrån. Det här sitter du och berättar i radion. Ja. Och det finns ingen sanning i det. Nej. Rövare. Hörrni, nu ska vi ta och spela bingo. Vi kollar in vad vi har för högvinster i tvåans bingo. Heminredning, kläder eller grill. 15 000 på fickan gör ju sitt till. Ta semestervecka i Bohuslän, käka sill. Eller kanske du till Mallis hellre vill. Och herre min ge, en Volvo V70 Drive E. Jösses Amalia, det här gör susen. En husbil för nära 400 000. Jackpot-hjulet gör väl alla glada. Det får avsluta denna svada. Det var väl, alltså, det var på rim och allting. Jag är helt fascinerad över att man kan vinna husbil. Det är väl fräckt, va? Men ni kan också vinna kontanter på jackpot-hjulet. Jag ska snurra så bra jag kan. Det var fräs på mig där. Ska vi se vad det blir för kontanter. Kolla, det var bra, bra, bra. 171 000 kronor vinner ni i kontanter om ni får bingo på jackpot-raden. Jag håller tummarna för er där hemma, för nu kör vi igång. Här kommer tvåans bingo. 171 000 en husbil. Va? Det var fint pris, du. Det var fint, va? Ja. Då ska vi se. Vi börjar med Bertil 2. Enkel 2. Bertil 2 var det först, och sen kommer Olof 65. Sexa, femma. Ivar 30, 3-0. Här ser vi spelhålan efter tvåans bingo. Dit ni alltså ringer när ni har fått bingo. Där har vi då hjulet, och så har vi vår tärning, och sen har vi semesterresan. Gustav 56 kommer här. Femma, sexa. Niklas 40, 4-0. Och fler solbilder, semesterbilder. Här kommer vi från Mallorca. Bertil 4, enkel 4. Niklas 32, 3-2. Ivar 21, 2-1. Jag känner igen låten, du ser alldeles som en liten musta. Ja, men den känner jag igen, den har jag gjort. Den har du gjort, ja. Gustav 58, 5-8. Och det här var ett litet beställningsjobb. Ja, stämmer. Det är fullständigt bojkottad den. Fick ju ingen hjälp som Kicke fick. Niklas 34, 3-4. Och fler semesterbilder. Här kommer de ifrån Bohuslän. Ivar 27, 2-7. Gustav 55, 5-5. Och jag berättade ju förut att vi hade ölänningar på plats, men vi har också kalmariter, kallar man med er. Här har vi alltså IFK Kalmar. Hallå tjejer! Välkomna till Bingolotto. Här kommer Olof 67, 6-7. Gustav 57, 5-7. Hur går det för dig, Stefan? Alltså, där gick bättre förra året, ja. Fast det sprack ju då, ja, med. Bertil 5, enkel 5. Välkommen då, högt inne. Välkommen då. Välkommen. Olof 72 kommer här. 7-2. Här har vi en i studio som fick bingo. Bertil 10, 1-0.
Och så lite bilder från Volvo. En Volvo V70 som är värd 307 000 kronor. Här kommer Ivar 24. 2-4. Niklas 39. 3-9. Blå, här finner du ro på blott en stund. Bertil 3, enkel 3. Du har ju 4 nu. Ja, den ser bra ut, den kom nu på slutet. Den är helt bra. Gustav 50, 5-0. Du, nu har jag också en 4 på den raden. Du ser. Och här ser vi bilder på husbilen också. När Niklas 35 kommer. 3-5. Det här är min dröm just nu, att få åka på husbilssemester. Det tycker jag verkar urmysigt. Få stanna precis var man vill. Ivar 19. 1-9. Och så påminner vi. 171 000 var det i kontant. Ja, det var en bra slant där. Ja. Niklas 43. 4-3. Här var det. Det går bra för publiken idag. Gustav 47. 4-7. Niklas 42. 4-2. Olof 74, 7-4. Gustav 54, 5-4. Vadå skedde det? Det är alldeles tyst. Och där var det då bingo. Det var många i publiken som fick bingo, eller hur? Ja, det var det. Jag märkte det. Grattis säger vi till er och även er där hemma. 099 235 35 är det som gäller för att ringa. Tack husbandet! Ja, tack. En fin låt, Stefan. Mycket fin. Jättebra låt, ja. Som Stefan har skrivit. Välkommen då. Det var Pripsreklam, var det? Ja, visst var det redan. Så. Ja, visst. Ja. Ja, det är därför man känner igen det så där jätteväl. Vet ni vad? Nu har vi fått fram våra vinnare som ska få åka på semester och välja själv vart de vill åka. Om det då var Bohuslän, om det var Öland eller Mallorca. Och vinnare var bland annat Juliana Durnik från Sundbyberg. Vi säger grattis till dig. Välj själv vart du vill åka. Pia Johansson också från Sundsvall. Hon får välja sin semestervecka. Och sen då Inger Ljunglund från Hässelby. Grattis, grattis säger vi till alla er tre. Och vi ska säga grattis till fler personer nu, för nu ska vi ta fram era lotter och kolla på första sidan. Det är serie och lottnummer som gäller, för här kommer grejer till er. Vi ska börja med att semestra hemma, och där har ni ett värde 20 000 kronor. Det är trädgårdsmöbler, 10 000, grill för 5 000 och så grillgrejer, att grilla grillen. Och då är det serie 1809 och lottnummer 22 574. Vad har vi mer då? Jo, att semestra i Sverige till ett värde av 20 000 kronor. Då är det en semestervecka på Öland eller Bohuslän. Serie 1802 och lottnummer 19 135. Och sen semestra i solen, då är det ju då Mallorca som gäller. Den är värd 20 000 också. Och serie 1806 och lottnummer 11 622. Grattis till er där hemma som har vunnit detta. Nu ska det bli musik igen. Och en alldeles sprillans ny platta som kom den 21 april. Vi har fått Skotts på scenen och här ska de spela sin nya låt som heter Vi gör det igen. Jag träffade en flicka, ja.
Garantera att Scott som kommer att göra det igen även i Bingolotto, för de kommer att komma tillbaka i slutet på programmet. Tack så jättemycket för att ni är här, killar. Vet jag, nu ska vi starta en ny inringning om ni har rätt slutsiffra. Och den här gången så handlar det om semesterpengar. Vi har 10 000 och vi har 5 högar med 10 000 kronor som ni har möjlighet att vinna. Vi snurrar igång hjulet och där hittar vi en nolla. En etta. Får jag dem i ordning här? Nej, en nia blev det där. En nolla, en etta eller en nia som slutsiffra. Då ska ni ringa 099 445 45. För det är ju så här att när sommaren närmar sig, semestern närmar sig, så kan det ju vara skönt att ha en liten extra slant att unna både till glass och till aktiviteter. 5 gånger 10 000 kronor har vi alltså som ni kan vinna. 099 445 45. Ja, hörni, här har jag hamnat i spelhålan igen. Nu ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå! Hallå! Hej, hej! Vad heter du? Jag heter Gun. Ringer ifrån? Mjöbäck. Var ligger det? Ja, 2 mil från Ullared. Jaha, oj, oj, oj då. Ja. Jaha. Du, är allt bra med dig, Gun? Jajamensan. Mm. Du, nu är det ju så att du har hamnat i spelhålan och det är ju bara trevligt som väntar. Mm. Vilken vill du ha? Vill du ha grön, gul eller röd? Jag tar den röda. Den röda. Ja. Och den röda är till dig, Gun. Och där hittar vi hjulet. Ganska nytt spel kan jag berätta, Gun. Mm. Har du sett det förut? Ja. Ah. Massa olika vinster. De som är egentligen så extra spännande tycker jag, det är ju de här gröna, därför att då får du snurra en gång till. Ja. Mm. Jag kan berätta lite mer. Allt från sovgott till semesterresa, och det är kontanter ända upp till 100 000 kronor. Vi kör! Ja. Då har vi mer cyklar och trädgårdsgrejer. Ja du, Gud, vet du vad? Mm. Nu ska du få åka ut och cykla, vet du det? Ja, vad härligt. Ja, du har vunnit cykelgrejer för 10 000 kronor. Ja. Gratulerar! Tack ska du ha. Hej då! Ja, då blir det Gun som får åka på cykelsemester då. Nu ska vi se vem som ringer. Hallå! Hallå! Vad heter du? Jag heter Rebecka Roslindell. Ringer ifrån? Skummeslövstrand i Laholm. Ja, vad trevligt, vad trevligt. Ja, Rebecka, 2 kuper har jag kvar. Den gröna och den gula. Jag tar den gröna. Den gröna. Vad har vi kvar nu? Vi har semesterresan och tärningen. Och Rebecka? Vi blir semester för dig! Ja, vad kul! Längtar du? Ja, det ska bli skönt. Det ska bli skönt, ja. När har du semester? Ja, någon gång här i sommar, juli månad. Blir juli månad, ja. Ja. Vi kör igång. Jag trycker på knappen. Ja, så. Där var vi igång. Vi startar flyget. Och så ska vi se vart vi hamnar. Aha, du ska få åka till Kreta. Åh, vad trevligt. Ja, visst. En vecka semester för 2 personer på Kreta på hotellet Atlantica Caldera Beach. Du ska få bo i en väldigt rustad och smakfull inre lägenhet blir det, med utsikt över Medelhavet. Mängder av aktiviteter och underhållning utlovas. Det är värt 15 000. Tack så mycket. Tack så mycket, Rebecka. Ha det bra. Tack. Hej då. Hej. Och då gör vi som så att vi lyfter på sista kupan. Där hittar vi tärningen.
Och då vet ni att det är extra chansen som väntar. Den ska vi ta idag. Då ska vi se. Vem som sitter hemma och väntar på telefonsamtal. Tärningen ska vi spela i alla fall. Hallå? Hallå? Ja, jag tror jag prövar igen. Det lät nästan som den här personen la på, eller hur? Hörde ni det? Ja, man kanske titta på Bingolotto, ja, precis. Vi prövar en gång till. Hallå? Ja, men hallå! Hej, är det Margareta? Ja. Ja, det var Lotta Engberg. Hej. Det lät som du la på förut. Det får på, ja. Du, la du på luren när jag ringde? Ja. Varför gjorde du det för? Jag vet inte, jag trodde att det var något annat. Nej, men... Och jag blev så förskräckt när jag kom fram. Hej, Margareta. Ja. Vet du vad? Du ska få spela tärningen. Ja, just det. Vad roligt. Ja, vad roligt. Ja, du. Det blir oss hit. Danderyd var det, va? Danderyd, ja. Vad gör du ikväll? Jag tittar på dig. Du gör det? Ja. Vad hann du tänka när du har lagt på luren och så fattar du att det kunde vara du? Jag fattar ingenting. Nej, vad tur du svarar. Då ska vi se, Margareta, vad vi har här. Vi har 10 000 kronor, en tv, en semesterresa, mat, heminredning och 100 000 i kontanter. Ja. Då kör vi. Okej. Det blev 10 000 kronor i kontanter, Margareta. Okay. Tänk på det nästa gång det ringer. Ja, tack. Ja, att det kan vara värt 10 000. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Hej då. Hej då. Hej då, hej då. Och jag går till tunan igen och så tar vi där och konstaterar att vi har ju vår extra vinst som idag är 10 000 kronor i semesterkassa. Det skickar vi till Inger Pettersson i Örnsköldsvik. Du ska få 10 000 kronor att fira semester med. Grattis! Nu ska vi se då. Nu ska vi ta en kort paus. Men jag påminner om att ni fortfarande kan ringa på semesterkassorna som vi har. Vi har alltså fem högar med 10 000 kronor i varje. Om du då har rätt slutsiffra och det var 01 eller 9. Och telefonnumret var 019 445 45. Det kan ni passa på att göra när vi har paus. När vi kommer tillbaka så ska det bli mer underhållning av Stefan. Ni ska få höra en jättefin låt från hans nya platta Skeppsrottan. Och sen ska vi spela treans bingo och det vill ni inte missa. Vi ses! Till Bingolotto, kvällens huvudgäst Stefan. Har du trevligt, Stefan? Jag har jättetrevligt. Alltså, när du kom in hade du inte ett leende på läpparna, men nu sitter du hela tiden med lite. Du tittar ju på Mattias här, va? Den killen, det är ju den snyggaste killen i hela Europa. Han sitter och flörtar med den killen. Han gör det, ja. Jag tycker vi kan ge husbandet en jätteapplåd, för ni spelar så bra så det är nästan möjligt. Härligt. Mattias Bylund, vår kapellmästare. Då, gott folk, är det dags att ta fram lotterna, duttpennan igen, för nu ska det bli treans bingo och högvinster. Semestertemat fortsätter med 5 000 kronor i semesterkassa i potten. I treans bingo hittar vi också cyklar som kan göra sommaren förträfflig. Och en trip till Köpenhamn överträffas möjligen bara av en semester på Cypern. Vi drämmer väl till med en båt också när vi ändå kastat förtöjningarna. Det här är en Ryds 478 GTI värd 146 300 kronor. Överträffas möjligen bara av finalchansen. Lycka till! Ja, och där handlar det om 3 miljoner kronor, så ni fattar vilken grej det här är. Du är redo, Stefan? Jag är redo. Ja, då kör vi igång. Här kommer treans bingo. Det var ganska, för du var så manlig när du satt där och letade efter duttpennan, så stod den precis framför. Ja, nej, men jag är ju hopplös. Nu ska vi se, nu börjar vi med Ivar 19, 1-9. Har du vunnit någon gång, Lotta? Jag har vunnit massa gånger. Har du gjort? Olof 63.
6-3. Här kommer Niklas 35. 3-5. Här har vi en liten bingospelare. Gustav 60. 6-0. Olof 67. 6-7. Wake up. Är det vi hör på? Det är det, ja. Ja, det är det, ja. Ja, den har jag ju gjort. Den har jag gjort. Gustav 50. 5-0. Som Jessica Andersson har spelat in. Jajamän. Och den skrev du med Stefan Bresen. Ja, en 60-talsprojekt vi hade. Jättebra låt. Olof 70. 7-0. Den har Jessica varit här och sjungit in. Hon har gjort det, ja. Hon gör den bra. Jättebra. Bertil 4, enkel 4. Gustav 49, 4-9. Där var det, sådär. Här ser vi cyklar, ja, som ni vinner. Jag vinner på en av raden. Cyklar till 8000 kronor. Här kommer Niklas 38, 3-8. Vad är roligare att skriva? Är det poplåtar eller är det historiska låtar? Ja, men just nu tycker jag att historiska låtar är mycket roligare. 59, Gustav 59 kommer här. Men 60-talsmusik är roligt att skriva, för det är lätt. Det är lätt att skriva. Niklas 36, 3-6. Gustav 53, 5-3. Och här har vi Olof 72, 7-2. Och så har vi våran spelhåla efter treans bingo. Då har vi en ny färgfemma på plats. Och vi har miljonen kvar, vi har också 12:an. Och sen har vi då bingolotto.se. Ivan 22, 2-2. Nu har jag en 4. Ja, då leder du på poäng. Jag har 3 år. Citroner som växer på sypen, kan vi berätta. När Niklas 39 kommer. 3-9. Det är fantastiskt vatten. Sypen. Jag har aldrig varit där. Ja, det är klart. Du kan dyka där. Det är jättefint alltså. Niklas 40. 4-0. Snart i mål, kan jag säga. Det är det. Olof 61, 6-1. Och vill man semestra i Sverige är det ju underbart att ha en egen båt. En båt Ryds 478 som jag har lärt mig att då är den 4 meter och 78 centimeter. 146 300. Då hade vi Gustav 57 där. 5-7. Gustav 57 och Ivar 21. 2-1. Nu har vi en ölänning som har fått bingo. Bertil 6, enkel 6. Och nu fick jag bingo. Nej, jajamän. Gustav 48, 4-8. Du ska ju bli glad för min skull. Ja, om vi skulle dela det. Ja, vi kan dela om du vill. Gustav 48 var alltså sista utropet här i bingot. Och jag fick bingo, Stefan fick inte bingo. Men alla ni som har fått bingo, ni vet att ni ska ringa 099 235 35. Tack husbandet! Tack så mycket! Jättebra! Stefans melodi till Jessica Andersson, Wake Up. Vet du, jag ska skicka iväg dig nu, Stefan. Du ska få gå upp på scenen och göra dig beredd. Ja. Vi ska få höra mer musik. Och ni där hemma, ni ska nu titta på första sidan av lotten. För jag har ju från början sagt att vi har en sommarstuga vid havet som ni ska vinna. Och nu kan ni se om ni är den lyckliga ägaren av detta. Den är värd 350 000 kronor och har du serie 1808.
och lott nummer 33516. Då har du vunnit en alldeles egen sommarstuga. Grattis, grattis! Fräck vinst det där. Det ska bli mer musik utav Stefan. Och Stefan läser själv på om historien till det han skriver. Så jag tänkte, Stefan, kan du inte berätta själv, vad handlar den här sången om? Det är en fruktansvärd historia. Tyvärr är den sann också. Det handlar om en kvinna som 1802 i Trävattna socken. Där går hennes två barn och hennes man och omkommer. Det är ganska vanligt den här tiden att folk svälter ihjäl eller dör av sjukdomar. Men det rykte kom igång där i byn att kanske det var den här kvinnan, Metta Fock, som hade haft ihjäl de här med arsenik. Och det gick så långt som man hade en rättegång mot den här kvinnan. Hon blev frikänd. Ytterligare en rättegång, hon blev frikänd. Men så satte man in henne på Karlstens fästning, för vi hade någonting som kallades för bekännelsestraff. Så sa man till henne, här kan du sitta tills du ruttnar. Eller också kan du erkänna. Och då bränner vi dig på bål. Så hon hade ett straff, hon skulle dö hur hon än gjorde. Efter 8 år i isoleringscell så erkänner hon sig skyldig till de här morden. Nu vet man att hon troligtvis var oskyldig till dem. Men hon orkade inte där i sin cell. Och det fantastiska är att i cellen fick hon till slut lite nål och tråd som broderade en nådansökan som skickades upp till den svenska kungen, som finns bevarat än idag, och det kommer finnas en utställning på Karlstaden om detta nu i sommar. Och det här visan, det är på något sätt lite upprättelse för den här stackars kvinnan. Visan om detta folk. Det var sommaren då himlen brann, ut i Trävattna fagra land. Då Charlotta och Abraham gav upp andan och försvann. Rykten gick, det var hustruns hand som förgiftade barn och man. Kanske hon vill bekänna allt ut i fästningens mörka valv. På kommandanshusets vind går en kvinna omkring. Hon dansar i skepnad av skugga och vind när hon sjunger om det där som hon drömmer. Att någon på jorden ska ge henne ro, att någon nu levande ska henne tro. Att hon sörjer den sanning vi döljer. Glöm inte mig, glöm inte bort mig. Glöm inte mig, glöm inte bort mig. Hon fick med sig en silvertråd att brodera ett brev om nåd, adresserat till konungen, han som rår över sanningen. Inte trodde han hennes ord. Metta Fock blev nu bränd för mord i november på fagrets mån. Det var hösten då himlen dog. Kommandanshusets vind går en kvinna omkring. Hon dansar i skepnad av skugga och vind när hon sjunger om det där som hon drömmer. Att någon på jorden ska ge henne ro, att någon nu levande ska henne tro. Att hon sörjer den sanning vi döljer. Glöm inte mig, glöm inte bort mig. Glöm inte mig, glöm inte bort mig. På kommandanshusets vind går en kvinna omkring. Hon dansar i skepnad av skugga och vind när hon sjunger om det där som hon drömmer. Att någon
sanning vi döljer. Glöm inte mig, glöm inte bort mig, glöm inte mig, glöm inte bort mig, glöm. Glöm inte bort mig, glöm inte mig, glöm inte bort mig. Vi tackar givetvis Stefan, och så tackar vi också Johanna Rasmussen och Magnus Törnqvist. Tack så jättemycket. Vilken fantastisk historia, Stefan. Ja. Tack för en väldigt, väldigt fin låt. Tack, tack, tack. Ja, det ska bli mer av Stefan lite senare, hörni. Nu ska vi se, och jag undrar om inte vi har fått fram vilka som ska vinna 10 000 kronor. Var det är 5 stycken vinnare vi ska ha. Då börjar vi med Eivor Andersson från Östersund. Dit skickar vi 10 000 kronor. Karin Jansson ifrån Kristinehamn, nu är också 10 000 kronor rikare. Gun Johansson ifrån Vimmerby, där har vi 10 000. Lena Ripfjord ifrån Halmstad, grattis, grattis till dig. Och Gudrun Magnell Bertelsson ifrån Mörrum, Laxnästet, där har vi också hittat 10 000 kronor. 5 tjejer var det som fick detta. Det blir bra tjejer, nu får ni trevligt på semester. Nu är det någon som ringer, hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Anders Svensson. Ringer ifrån? Kungsbacka. Vad trevligt. Välkommen, välkommen Anders. Tackar. Har du haft en bra dag? Jag har haft en underbar dag. På vilket sätt? Jag började dagen med att åka ut till Säre och se på min son när han spelade fotbollsmatch mot Säre. Okej, okay, hur gick det? Ja, det gick inte lika bra. Det blev 6-1 till Säre. Ja, ja. Ja, ja. Det låter inte som att han är så gammal sonen nu. Nej, han är 11 år. Ja, det var så. Ja. Anders, nu är det spel här också, vet du. Just det. Nu är det spelhållaren som väntar. Vill du ha grön, vill du ha gul eller röd? Ja, du. Ja. Jag tror jag satsar på röd färg. Röd färg. Vi har börjat med röda ikväll varje gång nu. Och Anders, under röda hittar vi... Oj, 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 oj. Vi hittar 12. 12, ja. Och med lite tur kan vi vinna en bil nu, Anders. Ja, vi ska se vad vi har för vinster. Bil som jag sa, mycket riktigt, heminredning. Vi har resor, kläder, kontanter. Vad är du mest sugen på? En bil hade ju suttit fint. En bil hade ju suttit fint, ja. Ja, nu ska vi krångla till det, för du ska inte bara få peka så där, utan vi tar bort det här, rumlar om alla vinsterna och så får vi fram siffrorna. Och nu ska du få välja en egen siffra. Då tar jag siffran... 12. Vad vill du ha? 12? 12 tar jag. Okej. Ska vi se om det är en bil här under, du? Hoppas på det. Ja. Trycker jag? Nej, men! Du, Anders, du vann en bil! Oh! Det är så klart! Anders! Anders! Ja, det är total glädje. Ja, det är det. Vilka är det som skriker? Det låter ju som de gråter. Är det fotbollsspelaren som gråter? Ja, det är fotbollsspelaren. Det är det, ja. Du, då gjorde du inget att han förlorade med 6-1. Det gjorde du inte någonting. Nej, det gjorde ingenting. Gratulerar, säger jag. Du har vunnit en Volvo S40 för 251 500 kronor, Anders. Kör försiktigt. Hej då! Hej då! Hej då! Ja, vilken glädje, vad härligt. Nu ska vi se vem som ringer. Hallå. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Gunnar Nilsson. Ringer ifrån? Kristinehamn. Ja, vad härligt, Gunnar. Ja. Ja, du. Ska vi se, vi har bingolotto.se och så har vi ju färgfärman kvar till. Nu ska du få välja kupa. Vill du ha grön eller gul? Jag tar den gröna som våren. Den gröna som våren, ja. Ja. Och Gunnar, bingolotto.se. Och vet du vad, Gunnar, då är det ju så här att du är en garanterad vinst, har du. Det är 10 000 i kontanter och så får du en egen bärbar dator. Men nu ska vi spela och då kan det bli 50 000 kronor till.
Vi kollar på din bingolott, ser hur den ser ut. För att få bingo så fattas det alltså 21 och 55. Vi hittar de här siffrorna någonstans under bollarna. Du ska få börja med att välja en då. A, B, C, D, E. Adam. Adam börjar med. A som är Adam. Där hittar vi 33an, då var det inte bingo. Då tar vi andra bollen och den är värd 20 000. Cesar. Cesar. Det var 41, då blev det inte bingo. Då går vi upp till tredje bollen och 30 000 kronor. Då blir det Bertil. Då blir det Bertil. Då blir det bingo. Gunnar. Ja. 30 000 extra. Gör du. Så 40 000 och en laptop på dig. Gör du. Tack för att du ringde. Tack ska du ha. Hej med dig, hej då. Hej då. Hej då. Kristinehamn. Där vi också hittar Picasso-staty. Nu lyfter jag på den här, känner jag. Och där hittar jag färgfemman. Och som ni vet så är det ju så att om ni inte har fått bingo, nu har ni chansen. Vi har två spel och bland annat färgfemman som ni kan få spela på. Så ring på en gång, 099 447 47 är telefonnumret om du inte har fått bingo. Stefan! Ja? Nu kommer jag till dig. Ja, det gör du. Kristinehamn, där har jag hela min släkt ifrån. Det har du? Ja, ja, så där. Lusasken. Du, alltså nu ska vi prata idrott. Det har vi inte. Jag nämnde ju i början innan du kom in att du håller på med tennis. Är du duktig? Ja, vad ska jag säga? Man vill gärna säga att man är jättebra. Men jag är väl hyfsad för att vara amatör. Mm. Det tycker jag nog. Mm. Ja, det här att jag sa att du har spelat med Björn Borg, stämmer det? Ja. Det gör det? Ja. När var det? Här ser vi er. Ja, där är vi. När det? Det är så roligt stort. Det här är ju min idol, Björn Borg, va? Ja. Det är den största av dem alla. Och den killen ringer hem till mig i söndag när jag bor i Stockholm. Björn Borg? Ja. Och jag håller på att lägga på och driver inte med mig, säger jag. Men det är Björn Borg, jag hör jag till slut. Vad vill du fråga? Jo, då sitter han i festkommittén för Stockholm Open och så vill att jag ska spela på deras fester. Men det gör jag ju gärna, frottera mig med de här tennislirarna. Och så frågar han mig då, vad ska du ha betalt? Och jag vet vad jag ska ta betalt, min summa. Så jag är precis på väg att säga det. Jag ska ha en match mot dig. Ja. Och det blir ju så. Inte en tresättare utan en femsättare. Ja. Vann du någon boll? Ja, jag tar det så här. Han sa, vi kan spela nästa vecka. Nej, om två månader, sa jag. Jag var ganska vältränad på den bilden här, som ni kanske såg. Några stycken i alla fall. Och jag var ute och sprang och klättrade i berg och styrketränade. Upp det. Ja, men jag vann ett game. Du gjorde det? Ja. Det är faktiskt bra. 6-0, 6-0, 6-1. Det ser. Du, när man kommer som gäst i Bingolotto, då får man ju 10 000 kronor. Mm. Och det fick du också. Som du ville skicka vidare till... Björn Borg, tänkte jag säga. Han behöver inga pengar. Nej, jag tänker på det jag följer idrott är hockey. Mm. Jag följer Frölunda hockey riktigt och det är inte så bra för dem år. Så jag tänkte jag ger ungdomsverksamheten i Frölunda hockey 10 000 kronor så att vi får fram fler bra spelare. Det är jättebra, Tänk. Ungdomssektionen i Frölunda hockeyklubb, 10 000 kronor skickar alltså Stefan. Här ser vi bild också från de små knattarna när de kör runt. Alltså 10 000 kronor från Stefan och så som tack så vill vi tacka dig. Stefan, du ska få bli hedersprenumerant här på Bingolotto. Det här visste du inte om. Nej. Då innebär det att du kommer själv att få en bingolott varje vecka så du kan vara med och spela. Och då kan du vinna. Det är bara jag vann idag. Hela mitt liv? Nej, ett helt år. Ja, faktiskt. Ja. Och det innebär också att du fortsätter att stödja Frölunda HC. Oh. Med att skicka pengar till dem. Ja, vad toppen. Jättetack. Ja. Jättetack. Och vill du... Där hemma blir prenumerant så är det väldigt enkelt. 099 125 25 är telefonnumret. Du kan ringa och så får du hjälp. Eller så går du ut på bingolotto.se och klickar dig fram. Nu ska vi ta pausen. Den sista pausen. Alla ni som sitter nu med nitlotter och inte har fått bingo. Ni vet att färgfemman finns i frispelet. Vad var det mer för någonting? Banditen var det som blev kvar. Banditen och färgfemman. 099 447 47 ska ni ringa om ni vill vara med och spela. Vi tar pass. Ses snart.
stått och tittat nu på. Vi har haft Stefan Andersson som har sjungit en massa visor för oss. Sina historiska visor. Nu är vi framme vid frispelet. Vem är det som ringer till mig? Hallå? Hallå. Hej, vad heter du? Ulla Karlsson. Ringer ifrån? Kalix. Oj, vad trevligt. Ja. Du Ulla. Ja. Är det inte ganska skönt att sitta med nitlott och så har man möjlighet att vinna ändå? Vad sa du? Är det inte ganska skönt att sitta med en nitlott? Ja. Och så kan du vinna en... kommer fram och jag spelar nästan till en bigolotto starta. Det är så. Men det är första gången du har kommit fram. Ja. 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 Ulla, då ska vi se. Vi har alltså banditen och vi har färgfemman. Ja. Vilken kupa vill du ha? Va? Vilken färg? Gul eller röd? Jag tar röd. Du tar röd. Och Ulla... Ja. Vi skickar färgfemman till Kalix. Det var roligt. Ja. Du, var vill du börja någonstans? 8. Du vill börja på 8? 8. Ja. Du, Ulla. Ja. Har ni snöfria vägar där uppe nu? Det har ni, va? Vad sa du? Har ni snöfria vägar där uppe? I snöfria vägar, ja. Ja, det har ni. Då kan du köra med sommardäck, för nu har du vunnit en Volvo C30! Ja. Oj, oj. Vad sa du, Ulla? Ja. Har du inte körkort? Nej. Du har inte det? Nej, men jag får väl ge dem min son då. Ja, ja, eller så får du får fixa någon snygging som kan köra det. Du har i alla fall vunnit en bil som är värt 235 500 kronor, du. Grattis, och du får fortsätta. Vad vill du ha nu? 17. Nummer 17. Hittar vi där. Nummer 17. Jajamän. Ja. Då blir det mat 10 000. Ja, inte dåligt. Nej, det är bra. Och mer? Har jag nummer... Nummer 2. Nummer 2. Jajamän, det här går galant. Nu har du hus och hem för 10 000. Men Kulla, vad det är roligt. Du har ingen körkort och så har du vunnit en bil. Va? Ja. Det är ganska fantastiskt. Ja, du kan fortsätta. Då tar jag nummer 11 nu då. Nummer 11. Ulla, nu vinner du en bil till, men den får jag skicka jag hem. Volvo V70. Ja, den skickar jag tillbaka. Oj, oj. Ja, du Ulla. Hus hem 10 000, Volvo C30 och mat 10 000. Grattis. Ja. Tack för att du ringde. Ja. Hej med dig. Hej. Ska vi kolla vart vi har våran... Där hittade vi miljonen på nummer 20. Den sparar vi till nästa vecka. Och sista telefonören för idag. Hallå. Halloj. Halloj. Hej, hej. Vad heter du? Eva. Hej Eva. Välkommen. Ringer ifrån? Jag ringer från Torshälla. Torshälla? Ja. Trevligt, trevligt att ha dig här. Ja, tack du. Eva. Detsamma. Tackar, tackar. Sista kupan kommer till dig. Ja. Och där hittar vi banditen. Ja, Eva. Vad säger du? Vad ligger på önskelistan för dig? Ja, jag är glad för allting. Du är glad för allting? Ja, då. Ja, vi kör igång då, får vi se ja, vad det blir. Ja, gör det. Låta. Där var den. Vet du vad, du har vunnit en hemmabio. Jag har vunnit en hemmabio? Jajamensan. Oj, kära någon. Ja. Vad bra jag blir. Nu ska du få höra. Du har vunnit... Och det här är bra grejer. Hemmabiosystem, det är en 42-tums plasma-tv, en jätte-tv. Inställningsbart, spelbart, så att du kan spela in precis vilket program du vill. Alltid TV4 Plus klockan 19.00 på söndagarna. Det, ja, söndag. Bingolotta alltså. Surround-system har du. 20 000 är det värt. Tack så mycket. Tack så mycket själv. Ha det jättebra. Hej då. Ja, hej då. Och vet ni vad? Fler vinnare ska vi ha, för vi har ett vinstregn till. Om ni kikar på första sidan på lotten och ser vad ni har för serie och lottnummer, så ska vi ta och börja med semesterkassan. Till värda 10 000 kronor. Kontanter alltså. Och har du då serie 1801 och lottnummer 17 176, då har du vunnit detta. Sen ska vi ta och semestra och då är det på vatten. Det här är en Göta kanalresa med hel pension. Och den är värd 20 000, serie 1805 och lottnummer 38 385.
sen ska vi semestra på jul istället. Då är det en husbil med fri bensin i 2 veckor. Det är värt 30 000 kronor. Och serie 1803 och lottnummer 51281. Grattis säger vi till er som har vunnit detta. Semestra på jul. Nu hörni, är vi framme vid kanske kvällens mest spännande moment. För det är nämligen finalspelsdags. Och tänk er bara känslan i kroppen när ni får bingo där hemma. Och så vet ni att det kanske blir jag som ska få spela 3 miljoner kronor här i Göteborg. Vecka 5, det var den här veckan. Det var Maj-Britt Jansson ifrån Malung. Det var Willy Sundgren ifrån Hede. Det var Elsie Gossi ifrån Vändelsö. Nils Gunnar Håkansson ifrån Huskvarna och Rolf Peters ifrån Göteborg. Och kvällens finalspelare är Maj-Britt Jansson! Maj-Britt har bott i Malung i hela sitt liv. Maken Knut kommer ursprungligen från Mora, så det är ett tvättäkta dalapar vi har att göra med. Numera är Maj-Britt pensionär och ägnar sig åt promenader och föreningsliv. Hon och maken har bott i samma villa i nästan 50 år. Och på väggarna där hemma finns foton på barn och barnbarn, men även mycket på korsstygnsbroderier. Och det är minsann Maj-Britt själv som med flitiga händer knoppat fram dem. Här kommer hon, korsstygnsdrottningen från Malung, Maj-Britt Jansson! Vi ser de 3 miljonerna, de ligger och väntar på det där, Maj-Britt. Ja. Och du blev kallad korsstygnsdrottning. Ja, jag hörde. Hur många stygn har du gjort? Oändligt många? Ja, oändligt många. Är det här att man sitter och får lite frid och ro när man broderar? Ja, jättehärligt. Mm. Och du gör det inte bara själv, för ni är ett gäng som brukar träffas ibland och syva. Ja, det. Hur smått träning? Ja. Berätta, för ni brukar ju göra så att det blir lite pengar på de här broderierna. Ja, det gör det. Vi har en auktion varje höst och tar in lite pengar där då. Bland annat till ungdomsgården i Malung, Fistula sjukhuset i Etiopien. Ja, det hjälper kvinnor. Ja. Ja, det gör vi. Och ja, lite mer omkring Malung sån här. Bra arbete, Maj-Britt. Ja. Mm. Nu ska vi se hur det går när du ska arbeta här vid finalspelsbordet. Ja. Och det är mycket pengar. Mm. Högre eller lägre gäller det för att gissa rätt. Ska du börja med att välja ett utgångskort? Ja. Det där kortet, ja. Ska jag hjälpa dig så att du når fram. Och det första kortet som du ska börja spela med, Maj-Britt, det är... Oj, det är cleverness. Det var inte dumt. Nej, det var ju inte dumt. Vi gör väl så att du väljer ett kort direkt, för det här var ju fantastiska premisser. Det är ju så att det är inget kort som är högre, utan alla är lägre. Och då väljer du? Lägre. Och jag säger då, Maj-Britt, att du har redan nu 250 000 kronor. Och det är tre. Det här går ju fantastiskt. Va? Klöver 3 ligger på bordet. Maj-Britt har 250 000 kronor. Och premisserna? Lägre. Du väljer lägre. Ja. 10 som är högre, 1 som är lägre. Du väljer 10 som är högre. Ja, jag väljer högre. Du väljer högre, ja, precis. Ja. Jag tar högre, ja. Du tar högre, ja. Är det här kortet högre än klöver 3? Då är det 500 000. Oj, det klev i kung! Maj-Britt! Ja. 500 000 har du. Ja. Och det är ett säkert kort. Är det säkert? Ja, S-et har ju gått. Du ska välja ett nytt kort nu. Det är inga kort som är högre. Och det är 10 så kort som är lägre. Ja. Och du väljer? Lägre. Och vi kan konstatera, Maj-Britt, att du har... 750 000 kronor. Oj! Förstår du vad som händer, Maj-Britt? Ja.
Du har 750 000 kronor. Och det är ett säkert kort, för det är tvåan som ligger på bordet. Det är 9 kort som är högre, det är inget som lägre. Och Maj-Britt, hon säger högre. Du säger högre, ja. Och jag säger, Maj-Britt, du är miljonär. Ja, vi måste nästan kolla till din gubbe här nu, Knut. Va, Knut? Ja, just det. Vad säger man? Det här är ju en riktigt skön situation. 1 miljon har du. Ja, du har klöver dam som ett säkert kort på bordet. Och så har vi till och med felgissningen kvar. Nej, fortsätt du. Ja. Va? Kom igen nu, Maj-Britt. Nu ska vi vinna 3 miljoner. Lägre. Ja, du säger lägre. Ja. Och jag säger då att nu har du 1 250 000 kronor. Nummer 6. 1 250 000 kronor. Maj-Britt, klöver 6 på bordet. Premissen är att det är 5 som är högre eller 2 som är lägre. Men du har ju din felgissning kvar. Så du fortsätter, va? Ja. Ja. Premissen alltså, när klöver 6 ligger på bordet, är 5 är högre, 2 är lägre. Vad väljer du? Jag väljer högre. Du väljer högre? Ja. Och är det här kortet högre än klöver 6, då har du 1,5 miljoner. Det är klöver 9! En och en halv miljon, Maj-Britt. Men vi stoppar upp lite nu, va? Eller hur? Nej, det behöver vi inte göra. Du har ju felgissningen kvar. Har jag felgissningen kvar fortfarande? Vad säger du? Ja. Gissar du rätt en gång till så blir det 3 miljoner. Jag tar det. Vi lägger kortet på plats och när klöver 9 ligger där, då är det då 2 kort som är högre, 4 kort som är lägre. Vad väljer du? 2 högre, 4 lägre. Lägre. Du väljer lägre. Ja. Och är det här kortet lägre än klöver 9, då har du vunnit 3 miljoner. Till er. Hoppas det blir riktigt, riktigt bra detta. Ja. Maj-Britt! Yes! Tack! Nästa vecka regnar vinsterna som manna från himlen. Vare sig man gillar resor eller saker till hemmet, Bingolotto mättar alla begär. Skaffa lotter och bänka dig framför tvn på söndag. Det är allt vi begär. Oj, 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 jag är helt omtumlad alltså. Vilken fantastisk tur hon hade. Kul, hon är skicklig. Ja, du, ja. Vad heter du? Maj-Britt. Maj-Britt, ska vi gå på kasino? Du gör ju det. Vill du nu. Jag bjuder. Vet ni vad, nästa vecka kommer alltså Annika Jankell hit och är huvudgäst, plus att det blir musik och då är det The Refreshment som kommer och Eva Eastwood kommer att svänga i studion. Och en sak vill jag påminna också. Inte nästa vecka, utan veckan efteråt, alltså på pingstdagen, den 23 maj, alltså om 2 veckor, då ska vi ha bröllop här i Bingolotto. Ett alldeles riktigt bröllop. Och kanske just du är sugen på att få ditt drömbröllop här i Bingolotto. Lite revival av kär och galen. Då ska ni höra av er till oss. Och nu är det inte många timmar kvar. Ni har ända på er fram till imorgon natt klockan 24.00. Lotta@bingolotto.se kan ni alltså mejla på. Eller så tar ni och skriver till mig. Då är det Bingolotto iWorks. Det är Gammelstadsvägen 2-4 415 02 i Göteborg. Tack Stefan för att du kom. Tack, som Lotta. En fantastiskt räddande ängel. Hur känns det att ha vicka för finansministern?
Det känns jättebra. Det känns jättebra. Jag trodde jag skulle få hans frågor, men det var ganska glad. Nej. Vi hade löst alltihop. Precis. Nu ska du få en blombukett av mig här, Stefan, och vi tar igenom en riktigt, riktigt stor applåd. Tack för att du kom. Tack. Vi säger också att det är dags att ta plats och se för Scott som ska avsluta den här kvällen. Vi säger tack till er där hemma. Vi säger tack till hela studiepubliken. Och det gör vi tillsammans med melodin Jag ångrar ingenting. Tack ska ni ha! Och smutsiga jeans har sett bättre dagar. Han ler som en prins. Han var nästan en stjärna, men om för en stund. Men kärleken svek och allt gick på grund. Sin väg ut precis i rätt tid innan allt tog slut. Han älskar musiken, gatan han ser, har insett att allt är bara nu. Bingolotto, Sveriges största sällskapsspel som stödjer din lokala klubb eller förening. Bingolotto presenterades av Bokamp, bostadsrätter med campingläge. Järnia, hushåll, hem och trädgård. Fritidsresor. Och Volvo personbilar.